met Atta Eva's gamla tårta. Skulle du äta Eva's gamla tårta? Eller vad sa du? Den, nonna mamma eller nonna pappa, det här var bort Eva's gamla tårta. Mm-hmm. Ska vi sjunga för Eva, tycker du? Vad brukar vi sjunga när någon fyller år? Kan du sjunga den då? Det var lite ångest, det var Ivars. Ja, det var Ivars födelsedag. Och så äta Ivars gamla tårta. Där är mums. Var det mums Ivars tårta? Okej. Okay. Kan du sjunga då? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday. Yay! Och vad brukar vi säga med? Vad säger vi på svenska? Vi säger inte happy birthday, vi säger... Vad säger vi när hon fyller år? Grattis, Eva. Grattis, Eva. Och kram. Kram, Eva. Och puss, puss.